Tack så hjärtligt. Hörs det här nu? Vi ska se. Och det tror jag går bra. Ja, idag är en jäktig dag för Åke Mossberg, som sagt. Jag ska först prata till det här och jag kunde ha tid med det, det begriper jag inte. Jag ska vara i Örebro nästan kvart över tre. Eller ja, så där, halv fyra. Och visa ett program för Örebro släktforskarklubb som fyller 20 år. Och det ska bli trevligt. Så det är mer allvarligt än det här egentligen. Men det här är också allvarligt. Och sedan ska jag på OK Milans 50-årsjubileum där jag är engagerad ikväll med allsånger och allt möjligt roligt som jag har gjort. Var det bild? Men det blir ingen bild. Jag har inte tid att vara här, som sagt. Ja, nej. Den här filmen vi ska se, ska jag naturligtvis säga. Det är alltså en film som spelades in av Hembygdsföreningen, som var väl stod som ekonomisk garant för det här. 1949-50, eller 48-50. Och det var väl Svensk Kulturfilm som spelade in den. Ja, det är bra att du stannade där. Det var alltså en som hette Boberg. Inte Ferdinand, det var väl någon arkitekt. Men Boberg heter filmfotografen i alla fall, har jag läst på. Och det var Sven Ringström som var regissör för filmen och åkte runt och förberedde på stugorna runt omkring. Och vad vi ska se nu, det är alltså andra delen av filmen. Och den spelade som sagt in, eller den avhandlar... Den börjar med vattenfallens kraft som ni ser utnyttjades av bergsmännen. Förr överfördes den medels så kallade stånggångar. En sådan finns bevarad i Persytan. Och det glädjer mig speciellt, nu kan du köra, att vi börjar på i byn Persytan, som ju är den absolut vackraste. Ja, vissa bilder är ju nästan som ni ser som fotografier. Här har han ju kunnat flygit förbi en fågel här eller någonting. Men det är andra intressanta saker som rör sig i luften, ser jag. Ja, det här känner ni alla till. Det är ju stånggången som finns kvar än idag. Den är ju bevarad till en sträcka av cirka 200 meter ifrån vattenhjulet. Det stora som är ju 11,2 meter i diameter. I våra dagar användes elektrisk energi. Västgötytefors kraftverk förser en stor del av socknen med dylik. Och Västgötytefors, det var ju en kraftstation som började bebyggas redan 1897. Och sedan så byggde man ett nytt hus eller moderniserade kraftstationen 1921. Och det här är ju då bilder inifrån kraftverket där nere, som ligger ju väldigt avlägset efter Svartälven. Man åker ju förbi Västgötyttan och svänger ner mot Latorp och kommer så småningom till Västgötytefors. Vem maskinisten här är, det är jag inte riktigt säker på. Men nu ställde han rätt en ratt där så att det fungerar. Kraftstationen vid Born är av mindre format men idylliskt belägen. Ja, och det känner ni också till, det är ju nästan exakt. Däremot kvarnen till... Jaha. Ibland går det lite snabbt. Kvarnen till höger, den är ju riven i början av 50-talet. Samma vattenfall som en gång drev Gällehammar ger kraft åt socknens enda alltjämt brukade kvarn. Och nu är det ju inte så, men det är alltså kvarnen nere vid Övre Gäle i närheten av Svalbo. Finge jag bestämma så skulle ju lamporna släckas. För då skulle det här bli bättre. Men det... Vi får se om jag får bestämma. Ja, det är vatten som rinner här. Och det här är ju... Nu kommer det bli mycket bättre alldeles strax. Här är förmodligen vattenintaget till kvarnen. Ja, så där är jag. Här nere fanns ju också stångjärnsmedjor på vänster sida utav älven, kan vi kalla den för. Eller ån österut. Och de revs ju tidigt. Här kommer tydligen en bonde. För att leverera säd till som ska malas då i kvarnen. Och vem det är, det vet jag icke. Där kommer mjölnaren själv ut och handhälsar. Ja. Och så kör han in i kvarnen. Och den finns ju kvar som sagt än idag. Vissa bilder talar för sig själv. Jag tror den är i behov av lite upprustning, den här kvarnen, vad jag har hört. Och det får vi väl hoppas att någon har en slant som... Ja, nu är han ute igen. Är det ingen som känner igen mjölnaren? Nej.
Socknens förnämsta industriföretag är Nitroglycerinaktiebolagets anläggningar i Gyttorp. Nu kommer det ett parti, det är inte lätt för mig att referera till Nitroglycerinaktiebolaget där man aldrig har fått satt sin fot innanför porten där. Där kommer en del bilder innanför där. Det här är dock den vackra näckrosstammen framför huvudkontoret. Mycket pampigt huvudkontor med klocka upp till, ser ni, klocktorn. Uppfördes eller invigdes 1935, den här fina kontorsbyggnaden. Idag har man ju ytterligare ett kontor som ligger norr om det gamla. Direktör Edlund har dagen till ära iklätt sig fluga. Och sen så, jag vet inte vad han skriver, för det ser ut som kärleksbrev som han sitter och skriver där. Men det, nu ringde han på sekreteraren, då kommer det in en pingla här, ska ni se. Där kommer hon. Och nu är det något viktigt här, nu dikterar han. Ja, hon har lite svårt att hålla sig för skratt. Det här har hon nog övat på många gånger. Han tillträdde som chef 1945 efter Sigurd Nockhoff, Torsten Edlund, och var väl kvar till Langefors kom, va, tror jag. Det här är väl direktörsvillan skulle jag tro, som idag kallas för gästvillan där ute. Det är nog riktigt, ja. Ja, där går det en jungfru. Laboratoriet där viktiga undersökningar sker. Och det var nog tämligen nybyggt då 1950 eller 49. Byggdes nog i slutet av 40-talet. Åker ni dit idag och tittar så hittar ni inget laboratorium, för det är nämligen rivet sedan 2-3 år tillbaka. Dynamitfabriken. Och nu får vi följa med ett av de här smalspåriga loken som kommer från Gyttorp station in på området. Och det här är ju jungfrumark för de flesta. Det har ju inte många av oss varit inne. Kommer en Volvo lastbil, tror jag det är. Visst är det en Volvo, ja. Som vi möter där med några tankar på. Och sen kommer det vi in ett stycke, några 50-100-tal meter in där. En stor skorsten som... Ja, de flesta byggnader, jag kan till och med säga alla, är förmodligen borta idag. Här har man ju verkligen gått fram med... Ja, man har nästan rivit allting där ute, tror jag. Nästa bild visar, det här är syratankar. Hade man väl salpetersyra skulle jag tro i de här. Det var lerkärl från början, men från mitten av början av 50-talet så använde man åt någon helt en stålplåt i de här. Så det här fungerade väl inte längre, men det här användes väl i dynamittillverkningen. Och finns det någon härifrån som har jobbat där ute så kan ni ju hojta till om jag säger något fel. Det här är väl, vad kallas det här för, A-linjen eller någonting, ligger nere efter sjökanten. Och det här är väl presshus eller någonting som ligger i kanten här. Det var väl här nere någonstans någon av de här explosionerna skedde på 60-talet, tror jag. Och där lutar det med, som ni ser. Ja, vad är detta? Det är nog ett sånt där presshus, ja. Och där går det tydligen någon syra i de här ledningarna eller vad det kan vara. Och nu har vi väl kommit in till en så kallad dynamitpress. Det är väl en ska se här. Dynamitgubbar. Ja, just det. Det är alltså en roterande trumma där han som står där pressar väl fram dynamiten i strängar och sen klipps den av då i lämpliga längder. Det är ungefär som polkagrisar. Och sen är det flinka fingrar då som tar hand om dem där. Den här typen av dynamitpress infördes i Gyttorp 1922. Ni hör vad jag kan. Och det använde man till 1951. Och det läste jag på alldeles nyss. Innan jag åkte hit. För det finns ju en bok som kom ut 1964 som behandlar Nitroglycerinbolagets verksamhet. Det var väl 1864 som man uppfann dynamiten, var det inte så? Jag tror man gav ut en 100-årsbok med anledning av det. Och här läggs det ner i lådor som var impregnerat papper i, tror jag, läste. Och sedan så... Ja, det kanske det var. Ja. Så här har många av ortens kvinnor jobbat. Till och med min mor på 30-talet var i 20-årsåldern och satt vid en sån här snurra. Det finns en hel del bilder tagna där utifrån som man kan se hur det gick till. Här kommer det upp.
Det ser tröstlöst ut, för det tar aldrig slut. Man tycker man ska få gå och dricka kaffe någon gång, men det går tydligen inte här. Jo, nu! Ja, och att det var farligt, det ser vi på de här trälådorna. Explosiv vara, första klass, står det. Nitroglycerinaktiebolaget Gyttorp, som senare ändrade namn, vet ni, till Nitro Nobel. Och nu heter det Dyno Nobel Sweden AB. Krutbruket är ålderdomligt och där finns det en transportanordning som snart försvinner. Och den är ju lite märklig. Här rullar man alltså en rullbana när det sitter två hjul där uppe. Och sen skjuter man en liten fågelstuga här med vad det nu är i. Ja. Och svart krut, eller det kruttillverkning, det var väl något annorlunda. Det var ju också väldigt... det var väldigt explosionsfarligt där nere vid krutbruket. Det var ju många... En explosion inträffade ju där 1901, där fyra stycken människor miste livet. Och det är alltså 100 år sedan. Förra året. Och svart krut är blandat, men det har man väl någonting med kol att göra. Man blandar väl i kol för att kunna få fram det här krutet. Man använder någonting som heter kollergång, tror jag. Det finns ju också en väg i Gyttorp som heter kollergångsvägen. Och en som heter Krutstampsvägen. Det vet ni. Hagelfabriken. Det är alltså en gammal gruva då, som man har gjort om till en hagelfabrik. Och det är en av de få trälavar som finns kvar i landet. Det finns ju ett par i Persutan, vet ni. Men sen är det inte många fler än den här i Gyttorp, påstås det. Här smälte man bly och det fick falla droppar ner 85 meter samt avkyldes då i vatten längst där nere. Och det här är då smält bly, va? Som man då öser. Ja, han höser från och han häller på mer i det här, ser jag nu. Ja. Det är väl här det själva karet som sjunker efterhand. Och sedan så droppar det då i det här djupa schaktet ner. Jag tror det kommer någon bild på det strax där, så man ser det underifrån när det droppar. Där ja. Det här är ju ganska fantastiskt att man kunde ta en sån här bild, att det gick att komma under där överhuvudtaget. Och här är det alltså 85 meter lodrätt ner, kan ni tänka er. Och där har jag haft glädjen att åka ner en gång. Det gick ju för ett 15-tal år sedan. Genom sin rika anordningar, som sagt, så sorteras haglen efter storlek. Och det ser vi här. Den går undan. Det ser ut som något läkemedel. Ja. Och där ser vi då exempel på hagelpatroner. Som man ju naturligtvis förknippar med Gyttorp. Det fanns ju olika kvaliteter för fasaner och harar och allt vad det kunde vara. Och efter slutad arbetsdag, det här är ju lite roligare bilder där alla arbetarna i slutet på 40-talet är på väg ut till bussen som ska föra dem till Nora. De flesta cyklar ju naturligtvis och bor i Ås och i Gyttorp. Men vi ska strax se här ute vid själva ingången till området där det står en busskur och många kontorister, flickor från Nora och sen är det nog en hel del tjänstemän också som åkte på bussen. Och det är en livlig trafik som ni ser. Där kommer NBI-bussen och stannar. Det är lite finare människor där som ni ser. De har överrock. Bo Björklund ser jag. Jag har ju en sån där pekman noj i fickan. Den kommer ni ihåg. Det är ju Rune naturligtvis. Rune Björklund var den. Bror till Bo Björklund. Och så stack bussen iväg. Så får vi se några bilder på egna hem vid Gyttorp. Och nu är vi alltså uppe vid Bersängsområdet. De här är nog ganska nybyggda. Här uppebyggde ju också Nitroglycerinaktiebolaget år 1939 ett jubileumshem, kallar man väl det för, jubileumshemmet. Och det finns ju kvar än idag. En mindre industri men också naggande god är Anton Hanssons sågblasfabrik i Husby. Och nu förflyttar vi oss till andra sidan Norasjön. Och den här
fabriken, den invigdes 1929. Så den är alltså 72 år gammal. Man jobbar väl där fortfarande. Och här har någon i uppgift att göra tänder i sågklingan. Ja. Och det här var alltså då en konkurrent till Nora sågbladsfabrik. Ja, industrin finns väl kvar än idag, men nu har man väl någon förnicklingsverkstad eller vad det heter. Conny Andersson heter han som står närmast här och tittar om det är alla tänder är på rätt ställe. Och bakom där ska ni strax få se en gammal duktig orienterare. Och det är Pelle Wikström som var väldigt smal på den tiden. Var med i IFK Noras bukavlelag i orientering 3 år i rad på 40-talet. Och hade 2 bröder där ute, Erik och John Wikström. Det här däremot vet jag inte vem det är. Och inte ni heller, nej. Det här är en... Nej, det är inte så lätt att hinna med att se vem det är. Det här är då en någon form av slipmaskin som gör de här klingorna riktigt fina innan leverans. Och vi ska strax se en bild på... Jag minns rätt att jag tror Anton är med på en bild här där han visar en låda som det står Buenos Aires på. Så de gick tydligen ända till Argentina. De här klingorna. Där har vi honom, ja. Ja. Made in Sweden. Vad PM ska vara, det förstår jag inte riktigt. Det får vi fundera på. 2 industrichefer som lämnat bygden efter fullgjort värv. Och vem kan det vara? Erik Malm i Striberg. Stribergs gruvaktiebolag och Stribergs gemensamma. Och Sigurd Nockhoff från nitroglycerinaktiebolaget i Gyttorp som avgick 1945. Och då tog ju, vad heter han, Torsten Edlund vid. Ja, Mon, där fanns det ju en torvmosse, en torvtäkt. Och här har ju många jobbat, till och med jag. Jag stod ut i 3 dagar 1963. Det var någonting av det mest fruktansvärda jag varit på, ja, kan jag säga. 3 dagar. En i denna handelsbod öppnade ni 1895 och nu förstår ni var vi har hamnat. Blandas stofter från många handavaror. Dess grundare och innehavare i mer än ett halvsekel är allt fort. Det var ett fint ord. En rask expedit. Vi är alltså i Berglunds affär uppe i Grexåsar och här... Kan ni kolla nu om det ser likadant ut idag? Och det gör det nog. Det gör det visst det. Ja, här är han nog i 85-90 års åldern skulle jag tro. Nu tar han fram en, eller polka, sådana här små polkagrisar tror jag. Och här kommer en bild på fru Berglund. De här bilderna är ju unika naturligtvis. Och de skulle ha tänkt lite mer så här när de gjorde den här filmen och inte filmat så mycket på det här vattnet vid Gällekvarn som forsade där och det var ju liksom ingenting. Och sen försvann det. En av de kooperativa affärerna, det är understruket med ett tjockt vitt streck. Det här är nog, jag tror att det är i Striberg. Ja. Håller ni med om det? Ja. Är det Kandell? Nej, det kan det väl inte vara. Va? Vad heter han? Johan Larsson, bra. Känner ni igen flickorna här också då? Ja. Ja, vem är det? Maj-Lis Gustafsson är det som slår in varorna i ett paket va? Och gör ett väldigt fint paket av det här. Känner du igen fler? I mitten som är expedit där. Ja, han som vänder sig häråt. Och hon känner jag mycket väl igen. Drugge. Pratar vi om han nu? Ja. Men det frågar vem de här båda var. Och så var de borta. Nu kommer den blomstertid, förstår ni. Nu är hembygdsföreningens traditionella fest på midsommaraftonen som var igång redan på 40-talet. Sedan 1967 så har ju festen varit på samma ställe uppe i Persutan, vet ni. Det här är 3 flickor som plockar presskragar. Och vi befinner oss i Grexåsar kan jag tala om. Och det vi ser i bakgrunden här det är ju Södra gården i Grexåsar.
Så jag vet inte riktigt var den här ängen är, om det är i närheten av församlingshemmet där uppe, tror jag. Det borde det kunna vara. Eller också kanske vi är på gå landsvägen bakom kameran, eller... Det får vi fråga Torgny Einarsson. Det vet han. Ja. Och nu ska stången upp. Och det ska väl kunna gå bra. Det här har man filmat väldigt ingående. Och det hade man ju kanske varit uttrevligare om man hade tagit mer i Berglunds affär. För nu har vi sett det där redan. Men det ska bli dans också, förstår ni. Nej, först kommer en båt med några vackra najader här. Jag tror, ja, det är Dammsjön, ja. Jag undrar om det inte är några av Sven Emils döttrar. Jag tror inte Inga Hjelm är här, tror jag. Är Inga här? Nej, det är hon inte. Nej, jag tror att hon är med i båten här. Ja, det är inte lätt att se. Ja. Och så vandrar man upp mot festplatsen här. Tre snygga tjejer och en... Ja, det kom en karl tyvärr. Ja, det var roligt för flickorna. Ja. Jaha, här är det dans. Och den till höger är ju Rudolf Rittberg, va? Ifrån Örebro, ni som kan det här med fiolspel. Sen har han tydligen någon kollega med sig som... Och de är mitt inne i en schottis där, eller vad det kan vara. Jaha. Ja, skulle vi ha lite tona in lite vacker fjordspel här i bakgrunden, men det får vi tänka oss. Ja, det är lite motljusbilder, det är svårt att se ansikten på folk. Det här är väl Tysén, va? Kontorschef på Gyttorp i den tiden och en kassör, tror jag, i hembygdsföreningen. Han heter väl John Tysén, tror han heter. Ja, de har hjärtligt roligt. Det är en som har hatt och överrock på sig på midsommarafton. Det var ju en lämplig klädsel. Jag tycker det ser roligt ut, men han har... Ja. Ja, det kan det ju ha varit. Det är möjligt. Han är ju naturligtvis med här i gänget, det tror jag ju. Ja, det här skulle kunna vara Sven Ringström. Ja. Ja, nu har vi sett det här, kan jag säga. Men det... Så här är det ju. Den där kvarnen i Born, det var några sekunder bara. Men så här var det ju också den här filmen från Nora som spelades in 29. Där är ju Ender som de filmat i ett par minuter. Och sen är det andra som bara flimrar förbi människor. Skolväsendet i socknen är välsörjt. Nu får vi se en lektion i engelska i sjunde klass i Gyttorp. Och den som är lärare, det måste vara Britta Wetterholm. Ja, oh, är det inte det? Ja, det är det. Ja. Så här känner ni säkert igen många. Det här är ju sjundeklassare, så det är ju folk ifrån olika byar runt omkring. Och det är Britta. Ja. Nu talar hon om här om mun och näsa och nose och ear och eye. Eye, säger hon. Ja. Och hair. Ja. Schemat upptar också praktisk undervisning. Och nu får ni se... Roliga bilder ifrån slöjdsalen. Påminner om tomtens julverkstad på julafton, vet ni, när de alla hamrar. Och den som är lärare här borta, det var ju Gerard Stribe. Nu ska ni se på pojken som bockar sig när han får tillbaka någonting här alldeles strax. Bara det är en sevärdhet. Det får man inte se numera. Nu, titta. Ja.
unika bilder, det förstår ni själva. Ja. Ja, det ser trångt ut. Det här är också trevliga bilder ifrån skolköket. Nu vet jag inte om vi är vid Gyttorpsskolan nu också, tror ni, eller? Är det Nora det här, ja? Ja, det är under alltså nuvarande rådhuset. Tvärs över gården här. Eller upp i backen. Nej. Under Järntorpsskolan är det, jaha. Men det fanns även, kan jag tillägga, här uppe i. Men det var ju naturligtvis tidigare, för det har jag bilder på. Men det här är Järntorpsskolan som byggdes 29, ja, i deras nedre. Jodå. Jag tror till och med de har kopparbunkar. Och... Här är det tydligen någon form av syltning och saftning av vad de håller på med. Och här bakas det. Ja. Titta. Gifflar eller vad det är med pälssocker på. En upplevelse för de unga är den årligen återkommande skidtävlingen. Och det här är trevliga bilder. Och nu ska vi förflytta oss till Ås skola i februari månad 1950. Och då var jag en månad och fem dagar eller någonting i den stilen. Så jag hade kunnat vara med. Och då har skolstyrelsen förlagt den här tävlingen i år till Ås skola. Och jag har med mig resultatet här i den här boken. Jag vet precis vem som vann. Ja, det står så här att man hälsade välkommen på trappen här. Och det kommer nog en bild på det strax, ska ni se. Och det är ju läraren som vid den tiden var uppe i Ås. Och där vet ni att det var Erik Pettersson innan Granberg kom dit. Och han hälsade alla välkomna klockan 10. Och han... Ja, han har undertecknat så det är han själv som har skrivit det här. Dagens tävlingar skulle filmas och ingå som en del av sockenfilmen. Ett välkommen riktades därför också till filmfotograf Boberg, svensk kulturfilm. Och det är precis det han gör där. Inte mindre än 221 barn deltog i den här tävlingen. Observera nummerlapparnas storlek. Fantastiska lappar. Tillverkade på morgon samma dag verkar det. Ja. Nåväl, nu är det snart dags för start här och nu ska vi se om vi känner igen några ansikten. Det är alltså folk som är födda runt 1940, 42, 43. Här är starten för flickor 2,5 kilometer. Hon håller inte stavarna rätt. Nej, man sticker in handen underifrån, vet ni. Och det skulle nog ha gått några sekunder snabbare om hon hade vetat det. Här kommer 193, 194. Och där står 120 och väntar på sin start. Ja, 29. Känner ni inte igen någon här? Birger Ringström. Vem är det här? Torvald Byttner, va? Ja, i Mon. En meter djup snö står det att det var i skogen vid det här tillfället. En meter. Och nu kommer de in mot, förmodligen mot målet här. Det är väl Åsbosjön som ligger rakt österut där. Jaha. Oj, oj, oj. Det var en vacker kvinna. Någon päls. Mm. 29 i mål. Där står John Larsson och Rune Sundgren ifrån Gyttorp, va? Ja, nu börjar det se lite träligt ut som. Nu ökar han när han fick se kameran, ja. Ja. Det är mål mitt i skogen här. Åh. Så. Där ser jag Sven Emil. Jag är säker på. Det här är Einar Eriksson. Ja, och sen är det Sven Emil till vänster. Är det Granberg? Ja, det kan det vara. Ja, det kan det vara mycket väl varit. Det där är Sonja ifrån Nya Perstrand. Sonja Jansson, numera Andersson på Bergmästarvägen.
Ja, då, han är med. Och här kommer det flera flickor. Och så är det dags för prisutdelning inne i skolsalen och det är väldigt, väldigt tjockt med folk. Sven-Emil till höger och Erik Pettersson till vänster. Och priser kommer från Nora Motor- och Sportaffär, det kan jag lova er. Och där håller de, där är förväntansfulla elever nu som ska motta dessa fina priser. För det var ju vanligt för att det skulle vara en gubbe som höll upp en krans. Lennart Villander, Fogdytan. Han var trea kan jag tala om, Lennart. Ja, det är en väldig massa klasser här då som ni förstår. Nu är en framme där och bockar sig. Så är de som var bäst, bästa skolan där kan ju nästan förstå att det var Persutan. Ja. De hade flera segrar här. Bland annat Sven-Olof Persson vann grupp 1 på 26 minuter och 23 sekunder. Och vi hade Jerry Andersson från Persutan vann också en av klasserna. Bengt Johansson, Ringsytan, vann en klass. Ni vet han som sprang 400 meter på Gyttorp. Han var duktig skidåkare också. Här kommer det två pojkar från Persutan, två tvillingar. Den första här, han heter Sten Helgesson. Han sträcker fram handen. Och sen kommer det en likadan till, ska ni få se. Alldeles strax till. Där kommer han. Och det är inte samma än, utan det är hans bror som heter... Han heter väl Karl Helgesson. Har väl en syster i Nora, Gulli Barkenstam. Hon är alltså syster med de här pojkarna. Så var det. Vi ska se om vi kan se något mer. Rolf Säv blev trea i den klassen. Vi ska se om det är några flickor. Det är Sonja. Ja. Hon vann en klass. Ja. Nej, hon blev tvåa. Linnea Eriksson från Mon vann den klassen. Och så vidare. Vad står det? Kommunalhemmet vid Älvstorp har det gamla en fristad och ägnas kärleksfull vård. Och kommunalhemmet, vet ni, det var ju, har ju varit fattigård sedan 1877. Och var så vid den här tiden, vid 50-talets början. Och fungerade som fattigård, just det här huset, fram till 1958 tror jag. Då byggde man ju ett nytt ålderdomshem där nere vid Älvstorp. Här är väl Emil Larsson, eller hans fru. Ja. Som ger rosorna en kärleksfull omvårdnad, eller vad säger man? Eller rosor är det väl något helt annat. Ja, det glömmer vi. Vem är detta? Titta hur han sträcker fram kakorna där. Jag tycker det är fränt. Ja, det är tufft. Ja, det är ju inte Valdemar och det är inte Emil, men det är någon annan kändis. Och här sitter hon som fick kakan. Det kommer alltid en bild på Valdemar Sundqvist som han heter också. Ingen känner igen tanten. Hon har satt glasögonen väldigt högt upp där. Ja, vi med detta som har så roligt åt allting. Hon skrattar. Borde gå att känna igen. Och sen skrattar hon igen. Det är någonting väldigt roligt. Här har ni Valdemar, va? Som kom ifrån Godarstorp uppe i Skärhyttan, mellan Skärhyttan och Rockysholm. Staden Nora är sedan långt tillbaka ett centrum för bygden, ja det känner ju vi till. Där ligger församlingens kyrka nyuppförd 78-80. Och så var det ju då en restaurering 34-35 och den visade ju en smakfull interiör. Ja. På den här tiden var ju Helge Arvidsson kyrkoherde in. Ja, det var han fram till 1950, så det var precis på håret. För sen tog Enar Landgren över då. Ja, vad ska jag säga om detta, dessa bilder? Jag som är den värsta hedningen som går på taget, men det... Ja. Ja, det är jag. Nej då. Ja, det är ju, nu öppnar de alltså kyrksilvret under, och nu fick vi se någon modern glimt där. Kom fram. Ja, det måste det vara. Ja. Bönekammaren. Får vi se en bild på.
Och Einar Forsets glasmålningar i bakgrunden där. Ljuset brinner. Jaha. Oj, oj, oj. Jaha, det var tydligen någon tanke med det där som inte jag förstod riktigt, men nu blir det mörkt. Konfirmation får vi se bilder från, förmodligen 1949, för det hoppar lite fram och tillbaka i tiden. Jag tror det här skidtävlingen 50 var det sista man filmade. Och det är väl Enar som går i täten där för den här gruppen av flickor och pojkar. Och de här, de är alltså då fyllda, eller födda 1936, skulle jag kunna tänka mig. Eller möjligen 37, 35. Och det är Helge Arvidsson. Som var prost i Nora i minst 25 år nästan, skulle jag tro. Slutet på 20-talet så tog han över efter Emil Loftman, måste det väl ha varit. Nej, ja. Och det här är Helge. Den känner ni igen, ja. Enoch Olding gav mig stort C på en skrivning. Över hela sidan gjorde han ett C. Då hade jag väl fusk eller vad jag gjorde. Jag hade. Det är preskriberat. Men jag vill ju tala om det så ni vet. Och han var lite besvärlig Enoch att ha att göra med. Ja, känner ni till, ja. Ja, ser ni någon ni känner igen nu här? Tyngd av stundens allvar, kan man väl säga. Prostgården och kommunistergården får vi se några bilder på nu. Och det är ju... har väl inte skett så mycket här. Prostgården är ju... byggdes ju på en våning och det var så tidigt som 1826. Då förstår ni att det här är en gammalt hus. Så det fanns ju naturligtvis en prostgård här även på 1700-talet på samma plats, enligt gamla kartor. Och där kommunistergården som ju också uppfördes i tidigt 1800-tal. Jag tror till och med det finns något årtal om det var på 1790-talet man byggde den här. En stor villa. Stadens torg är en månghundraårig handelsplats. Kunde dess kullerstenar tala skulle de förtälja en märklig historia. Ragnar Hellberg skrev i en dikt, vore alla stenar på torget en potatis, då skulle vi vår föda få nästan gratis, eller hur det var. Det var ju... Han har skrivit en dikt om Norasjön. Jo, det här är då en marknadsdag i slutet på 40-talet. Ni ser att det var inte så mycket folk på den tiden. Men traktorer fanns det att välja på. Och här vet jag inte vad han gör riktigt. Åh, det är naturligtvis någon lyftanordning här som han ska demonstrera på en stor sten. Att han orkar att lyfta. Ja, vem är han här? Den där tycker jag känner igen. Var det Viktor Eriksson? Eller vem? Ja, den förra, ja. Mm. Skinnvaror, billigt. Björn Jansson tycker jag ser ut som. Mm. Han... tittade fram där, ja. Ja, nu får vi vara glada för att vi inte har ljudfilm. Det är en sån här... Jag vet precis hur det lät i dem där. Ja, det här är då ifrån stadshotellets fönster eller någonting ut mot staden. Och här åker man cykel mitt på marknadsstaden. Det är nog inte så lätt idag, inte.
Och här är det hypermoderna tvättmaskiner eller vad det är, såna här manglar som de demonstrerar här. Eller vad är det? Vridmaskin, ja. Ja, den där känner jag också igen. Är det Ragnar Hellberg rent av? Han påminner lite om honom. Nej. De beslutande myndigheterna i socknen har sin sammanträdeslokal i staden. Och det är ju Klockargården som väl var kommunalhus eller vad det kallas för. Nora Bergsförsamling har också en anslagstavla där. Kommunalfullmäktige, kommunalnämndens ordförande, lämnar en viktig redogörelse. Och det är Gustav Eklöv som klipper klubban i bordet. Och bredvid honom till vänster sitter John Larsson, skollärare i Born. Och en bror till den här Gerard Stribe, han som var i slöjdlokalen som ni kommer ihåg. Nu kommer den här Tysén fram igen här. Han som vi såg vid midsommarfesten. Och lämnar också en redogörelse. Georg Schelin skymtar vi i bakgrunden där. Ja, så reser sig Erik Berggren i Sund och säger några välvalda ord. Jag träffade Bengtssonen idag. Jag sa att jag såg, det kommer bilder från hotellet nämligen längre fram. Och jag sa att han var med på hotellet. Nej, där hade han aldrig satt sin fot. Så. Det är Bernhard Oskarsson, ser ni. Så det hade jag fel. Ordföranden säger jag finner frågan med enhälligt ja besvarad. Ja besvarad. Där slår han klubban i bordet, ja. Ja. Jag vet inte vad jag ska säga till detta. Jag hoppas att det var ett bra beslut. Kyrkofullmäktige. Och nu kommer Helge fram och det här är Ivar Fredin, eller hur? Ivar Fredin heter han, från Klackaleber tror jag, som var någon ordförande då i kyrkofullmäktige vid den tiden. Ivar, är han bror till Sivert Fredin? Ja, bra. Här sitter Einar Ekestubbe längst till vänster och John Larsson, vet jag, det är väl Sven Emil, känner jag inte igen. Ja, är det Erik Berger? Ja, vem är hon? Är det Kreppelin eller vem är det? Det håller ni med om? Ja, fru Kreppelin, ja, vars make var bergmästare. Vad hette? Ja, hette han Hans Kreppelin. Boende vid Knusberg. Pettersson i idogheten sitter här. Gust Karlsson, bokbindaren. Elvin heter han, va? Hans Malmqvist, Torvald Byttner som reser sig nu. Och bakom sitter ju Lennermark. Nu skrattar. Vad heter han? Eriksson? August Eriksson. Ja. Man har... Där är det Stribe. Och där har ni Sven Ringström. Och Pettersson som var kronojägare bodde vid Skärmarboda. Vid ett torpställe som heter Idogheten. Och nu räcker de upp hand. Det här är fru Bornedal. Och där är Gus Karlsson och Kurt Boman. Det är två veteraner inom det kommunala livet, också inom gruvfacket, vilka njuter sitt välförtjänta, heter det otium eller heter det otium, otium. Får vi slå upp. Ja, det är ju Karl Brandin, va? I Striberg. Jag vet inte vad han läser i, det är väl om det är... Ja, det verkar vara en väldigt tjock bibel, det är hur många sidor som helst och han läser dem väldigt fort. Det ser ni, han bara vänder blad. Det är som i Hemseborna när han drog. Han tog en 10 sidor på en gång. Jo, det här är J.A. Johansson som var gruvingenjör i Striberg. Han har tydligen någon gruvkompass där som han slår på. Han var i många år i Striberg som gruvingenjör och flyttade väl in till Nora när han blev pensionerad. Traditionsenligt samlas kommunalnämnden och kvinnorna i december till en julfest på Nora stadshotell. Och här kommer man in i festsalongen, en trappa upp.
Ja. Den kommer. Det här hade man ju kunnat slopat helt egentligen, men jag fick bestämma, men det är ju för sent. För det här är ju liksom vad de där plockar på tallriken, det bryr jag mig inte om, eller på att säga. Men det ser gott ut. Ja, det ser gott ut. Ja, det gör det. Här har vi en gris. Ja. Men visst är det intressant med ansikten, det är klart det. Men det är ju så svårt att se vem det är i alla fall. Där känner jag igen. Det är väl fru Larsson ifrån Born, va? Naemi tror hon heter. Henne känner jag inte igen. Och inte henne heller. Edith Sundström. Är det Signe? Signe Ringström känner ni igen. Ja, det kan stämma. För att Ragnar kommer längre fram. Ja. Greta Jansson var med där, såg jag. Algot. Ja, hon känner jag ju igen. Anna-Lisa vad? Anna-Lisa Larsson, ja. Einar Ekestubbe till vänster. Och. Ja, här är Ragnar, där ja. Och Byttner i bakgrunden. Och där, titta, här är ju Helge och sen Werner Andersson, skolläraren. Till baptistförsamlingen. Gustav Eklöf i mitten. Nu har man glömt eventuella tvistefrågor och leds i broderlig sämja, står det. Nu blir det trevligt här. Och Petersson i idogheten, han är väldigt noga med sista, såg ni det? Gustafsson, ja, nämnde man Gustafsson. Ja, det stämmer jag. Det är väl den här till höger här. Ja. Jo, men det här är hon i Born, va? Jo, det tror jag. Gift med John Larsson. Det är Einar Ekestubbe. Skulle ju Ingeborg kunna vara med här som nyligen avled. Blev över 100 år. Hans fru. Gerard Stribe i bakgrunden. Ja, det borde det ha varit, ja. Och nu börjar det bli riktigt trevligt här plötsligt. Ja. Vem är det här då? Bernhard Oskarsson till höger. Nu har de visor som de förmodligen ska sjunga här. Ja, det är det de gör nu också. De får nog hålla sig lite lugna när han är med där, Helge. Det här är ju Ekström i Gyttorp, va? Med mustascherna. Hette han inte Ekström? Som var det väl Kullberg. Ture Jonsson, va? Till höger. Helmer Johansson i Öskevik. Byttner. Ja. Fru Ester satt det. Fru Ester. Johansson. Jaha. Ja, Helmers fru, ja. Mamma till Lars, ja. Nu kommer det ett Lucia-tåg här. Och de skrider som vanligt fram. Det kommer en Karlsson från Persutan, va? Senare Morell. Ja, oh, det är det. Och här är det en som är så glad. Levande ljus har hon i håret. Men andra känner jag inte igen. Ja. Ja, nu kommer John Larsson nu. Nu är han utklädd till någon förhistorisk figur. Hon har någon med sig där som är med det.
Ja, de kör någon liten rolig sketch, tydligen. I varje bygd växlar årstiderna. Ja, från det ena till det andra kan man säga. Och nu ska jag börja prata i Örebro om 25 minuter. Kör försiktigt, ja visst. Här har vi en odalman som... Ja, jag vet. Det är snart slut, så ja, det är bra. Jaha, nu vet jag inte var vi befinner oss i för världsdel, men ja, nu är vi tillbaka. Det är olika årstider som fotografen försöker skildra. Det här är tydligen vinter. Vitt. Och det är ju så likt. Hembygden binder släktled samman, dess arv förpliktar. Må det från far till son föras vidare. Och det här är en ganska trevlig bild där det kommer fram tre generationer över höjden här i fogdhyttan. Och det nämnde man Hjalmar Karlsson till vänster och sen är det till höger Gustav Hjalmarsson och hans dotter Kristina som numera heter Broman i efternamn. Och det är ju en lämplig avslutningsscen kan man väl säga. På den här filmen som vi har bara sett halva utav nu alltså. I århundraden har Norabygden varit ett fäste för människor. Också för kommande släkten ska dess sjöar glittra och dess skogar sjunga. Här är en bild från Ås på sjön är det väl. Digerberget skymtar ni här och gruvan i Persetan. Och det här måste ju väl vara Smedstorp med limholmarna ute i Fåsjön. Och det här kan vara var som helst. Men vackert är det. Och nu är filmen slut. Då får jag tacka för uppmärksamheten som man säger. Tack.